Hej och välkomna till novembers första Need to Code-film. Det här är del 2 av en artikelimport via Excel. Du hittar del 1 genom att klicka här. Och ett tips är att se den filmen innan du tittar på denna. Enjoy! Hej och välkomna till del 2 av artikelimport till i-skala via Excel. Dagen till ära så ska vi försöka importera flera artiklar från samma Excel-ark. Så vi har förberett ett Excel-ark, samma som tidigare lektion. Men vi har lagt till 2 artiklar till. Och för att titta lite på felhantering så har vi lagt även till produktgruppskolumnen i det här Excel-arket. För att vi vill att det ska bli ett fel. Så då börjar vi med att öppna vårt flöde som vi byggde på förra gången. Artikelimport via Excel. Och eftersom vi har modifierat Excel-arket så kommer vi behöva importera det och skapa ett nytt schema den här gången. Så vi pekar ut det, öppnar det, väljer skapat schema, artikelimport till i-skala. Men till skillnad från förra gången så behöver vi nu inte välja att konfigurera omvandlingsplugin utan vi väljer att använda från vår in-kanal. Och den heter ju Excel till artikel. Next. Assign to generated schema to start element. Finish. Så, då kan vi öppna vår konvertering och se att nu finns även produktgruppskolumnen här. Och för att vi ska kunna göra den här till många så måste vi ändra på schemat stock item här. Browse. Ta next. Multiplicerbart. Här står det enkelt. Nu vill vi ha mångsidig. Så välj mångsidig och avsluta. Nu kan vi editera och koppla över våra nya fält. Så vi väljer produktgrupp. Scrolla på höger sida tills vi hittar den. Dra över. Än så länge så kommer bara en artikel skapas. Så nu får vi ta från row över till stock item. Det streckade strecket över här betyder att det är en loop. Att den kommer göra flera gånger. För varje rad som förekommer i Excel-arket kommer stock item att skapas. Men eftersom det förekommer tomma rader i Excel-ark så vill vi gärna filtrera bort dem. Så då högerklickar vi på stock item, väljer redigera villkor. Gör rutan lite större så att det blir lättare att se. Gå till table, row, stock code. Högerklicka på bakgrunden så att ni får upp show functoid palette. Gå till operators. Välj utropstecken lika med. Dra ut den till bakgrunden. Dra stock code till första raden. Dra från utropstecknet till XPath. Vi vill nu, det här uttrycket talar om att för varje artikel som är skilt från tom kommer vi skapa. Så tomma rader kommer att exkluderas. Spara konverteringen. Och spara flödet. Gå till vår in-katalog. Ta vår Excel-fil. Att kopiera ner till Excel-import. Dokumentspårningen. Om vi kommer ihåg den från föregående lektion. Alla aktiviteter. Välj dock. Här kan vi se att den håller på och försöker läsa in artiklar. Men som vi hade hoppats på så fick vi faktiskt ett fel här. Och då ser vi att vi har ett ogiltigt fältvärde. Produktgrupp 9999. Den finns inte upplagd i i-skala.
Därför måste vi nu göra en felhantering för att kunna hantera det här och korrigera eventuella fel. Så vi går tillbaka till vårt flöde. Flytta på den blåa bollen. Ta bort strecket. I vänstra menyn välj någonting som heter Choice. Lägg ut den. Vi gör ingenting mer än just nu. Sen går vi ner till någonting som heter Uppgift. Markera den. Lägger ut den också. Vi gör ingenting mer än just nu. Nu drar vi lite nya streck från Stock Item till Choice. Från Choice till Finish. Från Choice till Task. Från Task till Stock Item. Och sen en till Finish. Vi högerklickar på det första strecket här. Och kallar det för andra strecket tillbaka till Stock Item. Kör igen. Det översta strecket uppe vi till inga fel. Och det strecket som går ner till uppgiften uppe vi till fel. Nu är vi redo att gå till nästa steg. Att dubbelklicka på Choice. Välj regler. Och då ser vi att vi har fått en koppling här som heter inga fel. Så då dubbelklickar vi där. Öppnar upp. Och så går till felsegmentet som finns i Service Connect. Så ser vi att vi har ett number där. Högerklicka. Välj en funktoid. Operators. Lika med. Om och så drar vi number till första raden. På param 2 dubbelklicka. Och sätta nolla. Om felnummer är lika med 0, då är den här vägen sann. Då är allting okej. På det andra uttrycket så gör vi precis samma. Att nummer är lika med 0. Men i det här fallet så ska det vara falskt. Vilket betyder att alla nummer som är skilt från 0 kommer att hanteras som fel. Så nu är det dags att gå in på task-uppgifter. På fliken generellt. Uppgiftens namn. Den kan vi för enkelhetens skull kalla för artikelimport. Bolagskod måste anges. Och vi kan lägga den under Stock Item, vilket är standard för skala. Vi måste också tala om vilka användare som har rätt. I det här fallet så sätter vi gruppen admins. Och här ser vi kopplingarna. Kör igen, kasta filen. Välj apply. OK. Spara. Nu provar vi att läsa in artikelimportsfilen igen till skala och se vad som händer. Nu ser vi att den har genererat ett fel men har gått till uppgiften. Inga artiklar kommer i det här läget vara importerade till iskala eftersom vi har en artikel som är ogiltig. Nu kan vi gå in i iskala.
Så går vi ner till systemunderhåll, integrera andra system och så har vi någonting som heter uppgiftshanteraren. Dubbelklicka på den och så ser vi att överst i aktiva uppgifter så finns det någonting som heter artikelimport. Kort fel, ogiltigt värde. Gå till visa detaljer. Nu öppnar Scala ett nytt formulär där vi kan se vilka artiklar som finns i importfilen. Och vi såg också att produktgruppen 1999 var felaktig. Så tryck på plus så får vi upp hela formuläret för den artikeln. Markera raden, skriv 1010 eller vad ni har nu för produktgrupp. Välj spara och utför uppgift. Nu ser vi att vi kan välja kör igen eller så kan vi kasta filen. Så kommer ingen import ha skett. Men nu väljer vi kör igen och behandla. Nu är artiklarna importerade till iScala med rätt värden. Så vi kan fråga på artikel. Kopiera. Stäng. Här har vi den nu inne i Scala. Med produktgrupp 1010 istället för 9999. Så vi kunde få ändra via uppgiftshanteraren. Detta var allt för lektion 2. Nästa lektion kommer vi justera flödet för att göra den här importen lite smartare. Så att vi inte stoppar hela filen när det kommer exempelvis en lista med 100 artiklar. Då kanske vi vill låta alla som är okej kunna importeras medan bara de som är felaktiga fastnar i uppgiftshanteraren. Återigen, har ni några förslag på vad ni vill se på videos så hör av er till oss så kommer det med. Tack för mig. Missa alltså inte del 3 som kommer bli lite mer avancerad. Glöm inte bort att prenumerera här på YouTube och prenumerera gärna också på vårt nyhetsbrev. Och glöm inte heller bort att gilla oss på Facebook och Instagram. Alla länkar finns i beskrivningen här nedan. Ha det bra!